Okej. Okay. Vi spelar in en CS-video då. Jag har hört att Shadowplay ska vara jävligt bra, så vi kör Shadowplay. Det drar ju liksom ingen FPS och allting, så vi bara kör. Shadowplay, den är på bra. Nu ska vi bara öppna CS helt enkelt, sen ska den här grejen vara uppe i högra hörnet. Vad bra att den är uppe då. Tur att den är där uppe. Tänk vad jobbigt om inte den hade varit där. Ja just det. Jag fick lite kommentarer på den här videon. Folk hjälpte mig lite så här vad jag skulle göra liksom. Häng av ditt sweet effekt så ska det lösa sig. Okänd mannen. Kan man lita på han? Är det Sampe V2 eller är det Dampe V2? Men vi gör som okända mannen säger då. Vi stänger av sweet effekt för ja, det verkar ju vara problemet. Ja, där. Nu har jag tydligen uninstallat det. Nu testar vi helt enkelt, nu kör vi. Okej, nu är vi här inne då. Nu ska vi bara öppna Shadowplay. Och nu ska tydligen fungera, säger alla. Men det funkar. Det fucking funkar. Okej, solo queue på Overpass. Förra gången så var det solo queue på Mirage. Alltså om vi kommer med 4 ryssar igen. Jag älskar ryssar, ingenting emot dem. Men ryssar på CS. Varför tar det så lång tid? Jag förstår inte grejen. Nu kör vi. Sådär, nu kör vi solo queue på Overpass. Okej, ja men hur länge samma som det Sampe och vad kan man skriva till en ny rutin? Kanske klubbar för en vidare idag. Idag hör ni att jag är sjuk. Min hals är inte the best one liksom. Jag har varit sjuk nu 4 dagar. Ni som vet, ni vet det. Jag skrev det på Twitter och Snapchat och lite grejer. Jag hade en livestream också. Men jag har haft halsfluss, men det börjar gå mot den ljusa sidan nu. Jag börjar bli lite bättre helt enkelt. Men jag låter för jävligt fortfarande som ni hör. Men jag lät mycket sämre för typ 2 dagar sedan. Och igår. Så det börjar bli bättre helt enkelt. Men jag har känt lite ångest att jag inte spelat in någonting på länge nu. Men jag har inte kunnat, jag har inte orkat, jag har så ont i huvudet. Och min röst låter så för jävligt. Men det börjar bli lite bättre nu. Och jag kände lite motivation till att spela CS. Hallå guys. Vänta. Vänta, är det där en tjej eller en kille? What the fuck? Skitsamma, det är ju, vem bryr sig? Det funkar att spela i min Shadowplay utan sweet effects. Jag trodde faktiskt inte på det helt från början. Men det visar sig att det faktiskt funkar. Så big shoutout till den okända mannen. Helt enkelt. Jaha, let's force and do something. Jag spelar nästan aldrig Overpass. Jag tänkte typ, jag har lagt upp typ 2 videos från Overpass på min kanal. Så jag känner att det kan vara nice med en till Overpass-video helt enkelt. Alltså jag måste sluta säga helt enkelt alltså. Jag har sett att Johan, my man, om du kollar på det här. Du säger också det ofta så. Vi får skärpa oss med det helt enkelt. Okej, jag fick alla 2, inte 4. Och det är någonting, okej? Okay? Va? What was that? What the fuck? Was he holding a gun? No. Det där var. Oh nej. Det där var ju träff också. What the fuck? Please die. Alltså jag pallar inte 4-0. Vi måste vinna den här rundan för det ska bli någonting alltså egentligen. Alltså vi måste höja ljudet och dra fram skärmen lite så vi kommer in i det i spelet. Jag vet inte om ni såg det där, men min mus slutar fungera. Jag är helt seriös. Alltså fuck. Alltså jag kommer torska igen. Om det var för jag mössar på mig, det är för att jag, mitt hår bara hänger ner när jag inte har mössa. Eller caps, och jag kan inte ha caps hela tiden. Vi måste variera tänkte jag. Palace. Hur då? Alltså om jag förlorar med 16-0 och spelar in, alltså då stänger det min YouTube-kanal alltså. Alltså jag låter för jävlig när jag min röst är så här. Jag vill vara lite mer hej och hå, men det går inte. Va? Nice. Snälla, kan vi få en? Okej. Okay. Alltså jag pallar inte att ligga under så här. Alltså den här rundan, om vi förlorar. Alltså jag vet inte vad jag gör alltså. One more. No time. We got a round! Yeah! Shit alltså. Om vi ska vinna det här, då vet fan alltså. Det kommer bli tufft. Ja,
Jag pallar inte, jag pallar inte att vi förlorar. Vad fan, nu kommer han dit. 20 HP on B1, to B. To your right, just to your right. No, no, no. But min moves. Alltså jag orkar inte. Alltså det är så 10-1, jag orkar inte. Nej. Nej, det är inte mitt fel. Det är faktiskt, jag går faktiskt först den här gången. Och jag är den enda som har en guldstjärna. Vilket betyder att jag är bra. Jag är inte dålig längre. Nej, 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 nej. Alltså. Nu jävlar blir det P90 nu. Alltså, jag är så taggad, jag är så taggad. Okej. 11-2. Alltså det är, ja, det är inte någonting att skämta om alltså. Jag skojar bara, det är skitdåligt. Nej, släppa inte. Okej, bra, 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 bra. Chilla nu. Oh my. Nej, åh. Herregud, om vi hade förlorat den runda. Nej. Bra, okej. Okay. Det är 11-4 första halvan. Det är skitdåligt, det är fan det sämst jag har med om jag vet. Men det är temap och jag är T-spelare, så det är asbra. Det är bara så här. Nu kommer jag säkert dö först här, för jag ska alltid med först. ABC, water. Plant. Ja, men varför plantar ingen? Cover me. What? Bra, nu har vi en bot också. Jättebra. 12-4, 4 mot 5. Exakt vad jag vill ha. Ge mig botten. Men så tar han den. Alltså, bra att vår botten fräger så har botten. Ah, nu är det comeback. 13-4. One bank. Tre skott. Ett skott. 13-5. Gör vi comeback. Alltså då... då var det bara... nice. Alltså, om du undrar vad det är för mössa. Jag vet själv inte vad det är, men det är någon sån skidmössa. Och jag suger på skid, alltså. Det är inget så här... att jag är king eller någonting, liksom. Alltså, vad? Hur då? Nice. Jag kan inte riktigt säga att det går som en dans, men ja. Jag har en mål då. Blitz, 59. I checked. Nej, nej, alltså... Gobby guys. Alltså nu är det ju officiellt över. Och varför går de an när jag säger Gobby? Guys, Gobby, what the fuck? Heaven. Oh, dude. Sådär klutschar man boys. Sådär. Och så då jag alltså. Jag är inte typ vandrare, men Samuel vet vad klutschar idag. Som vanligt. Nej, jag klutschar typ aldrig, men det där var typ en gång. Vi kanske kan få en tiger i alla fall. Och för er som inte vet vad en tiger är, det är en thai. Jag säger tiger. Låter gulligt. Fan, jag är inte där. Alltså, hör ni. Min mus fungerar inte ibland. Alltså, ni har märkt det på streams och grejer. Alltså, min mus, alltså glappen, eller sladden glappar. Inte glappen sladdar. Sladden glappar. 1, 2, 3, 4. Jävlar vad nöjd. Nice. One more side. Can you check that corner, please? Tease to the right, to the right, to the right, to the right. Vi är faktiskt 4 runder ifrån och vi kan faktiskt göra det. Alltså, vi är 4 runder ifrån lika då, men... alltså, 14-14. Okej, 14-11, en liten uppdatering här då. 14-11, vi ligger 2 här då. Vi kan komma 1 om vi pangar på lite mer. Nice. Nice, tick off. En till update, de köpte och vi vann. We're literally so close, you know that right? Yeah, what the fuck. Det här betyder att de måste ju äcka den här rundan. Om de inte får sig med pistolen, vilket jag inte tror att de gör. Okej, så min kamera dog, minneskortet tog slut. Så jag fick byta minneskort helt enkelt. Så vi hade ingen kamera, men det är 14-13. Och det måste vara eko. Så, alltså vi har, hur har vi 14-14?
Hur? Kan någon typ kommentera i kommentarsfältet? Alltså jag förstår inte. Den här rundan hänger på vår framtid. Nu kanske ni tänker, va? Men, alltså, den här rundan bestämmer om vi får en tie eller inte. Alltså, om vi förlorar 16-14, om vi har gjort comebacken hela vägen hit, bara för 16-14, alltså då blir det repet på vinden, alltså. Nice! Oh my god! How? How? How the fuck? Alltså, jag är i chock! Jag vill bara skrika och jätteglad, men alltså, den har en viss nivå den bara kan komma upp till. Alltså, jag fattar inte. En tie nu vore ju surt också, men ändå, det är fan... Thai funkar alltså helt ärligt. Lite tajmat liksom. Hur kom han dit? Jag träffar ju... Okej, så min kamera dog igen, men jag tog bara lite grejer så jag kan filma snabbt där. Men vi fick en thai 15-15. Och jag kom trea, så det var väl ändå helt ok. Jag legit vloggar med en kamera som sitter här. Kolla så här. Hello guys! Oj, vad hände? Då min skärm på min kamera dog. Den är helt svag. Skitsamma, tack för att du kollade på videon. Tyckte du var bra, glöm inte att ge videon en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om det är nya, helt enkelt. Och klicka på en ny video upp i det här, tror jag. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace out.